Blir det då? Gammalt typ elak kram. Bravo! Tacksam publik här ikväll. Oj. Ja, tack. Varsågod. Bravo! Vilket medley! Ha. Det var fler. Bense, bense, bindel, kläppa upp i tål. Ni faller gömmet, båda binner bort. Upp i tålen, korka bort täng. Och då är jag bindel, kläppa upp i tål. Bravo! Tack. Oj.